Ja, men hallå, nu är jag här igen och nu ska jag testa den här 10 minuters utmaningen som flera andra har gjort. Så jag har en mobil här bredvid mig och så ska jag klicka igång den på 10 minuter när jag börjar med det här. Så jag ska bara flytta hit så att jag får liksom en bra start. Ja, men då startar, då klickar jag nu på starta. Så 10 minuter alltså. Ska vi se här då. Så. Tack. Ja, det blir spännande att se hur långt jag hinner. Det är inte säkert man hinner klart heller. Det är ju inte alls säkert. Och så håller jag på med såna här onödiga grejer här. Nu så, jag ska använda mig utav Lantliv, tänkte jag. Till viss del då. Och vi ska se här, vi ska ha fönster också. Tänk om jag skulle testa det här automatiska fönster. Vad säger ni om det? Jag ska titta här om jag... vad har vi det nu då? Lantliv. Och så väljer jag de här fönstren. Kan vi se om jag tar efter rum då? Kolla! Det var ju riktigt bra. Och sen gör jag bara en... kanske ett lite mindre fönster där förresten. Den här ska jag ta här. För här hade jag nämligen tänkt att ha badrummet. Och så sätter vi några små fönster här uppe vid taket också. Det är lite kul att ha. Och fasaden ska jag ha i, inte från Lantliv, utan det ska vara här. Den här gröna hade jag tänkt. Vi ser vart det är grönt överallt. Och så ska vi ha ett halmtak. Från Lantliv också. Vi tar det här gröna. Det här som är lite mörkt. Och sen måste det ju vara takkanter också efter samma dag. Så, då har vi det. Och sen ska vi in i huset. Här tror jag att jag ska ha en säng på hörnet här. Jag ska titta där. En sån bara. Enkel säng. Och ett nattduksbord förstås. Och då tar jag den här bara för så att det ska gå snabbt. Och sen sätter vi en soffa. Och då tänker jag ta... vilken ska vi ha nu då? Jag tror man ska ta den här. Den är ju lite gullig på något vis tycker jag. Från mina källarskatter eller vad sjuttsingen den där hette nu igen. Nu ska vi ha tapet här och jag tänkte faktiskt fuska lite att jag tar... bara ta en sån här enkel tapet utan några konstigheter. Och golvet, trä förstås, jag tar den här. Gamla världens plankor, ska ta den eller den, den kanske. Så, nu tror jag att vi klarar oss utan de här rutorna. Och köket ska jag ha i det här hörnet. Ska vi se här, vi tar, jag tar och sätter dit kylskåpet först så jag inte glömmer bort det här. Sätter vi den där. Så. Och spis också förresten. Sätter den här. Så. Och så vill jag ha en spiskåpa uppe på där.
Så, sen kan vi fortsätta med de här köksbänkarna. Och då vill jag ha dem här. Börjar i hörnet där borta. Och sen rakt här. Och rakt här också. Och så en sån där. Där vart de där stekpannorna och det på sidan där. Men det gör ju ingenting. Så, och så ska vi ha en diskbänk förstås. Det kan man ju inte vara utan. Där har vi den. Och sen ska vi ha överskåp. Jag tror jag tar den där uppe. Eller? Ta den. Det blir ju perfekt alldeles bredvid den här diskon. Och den där sätter vi där bara. Så, något mer behövs inte. Ska vi sänka det lite kanske? Så, och sen här på mitten ska vi ha ett matbord. Jag tror jag kör med de här. Tycker de är så söta. Ska vi ta... Jag tror jag tar de här. Och sen motsvarande stolar då förstås. Om jag kan hitta dem lite snabbt här. Men, var är de? Så här är det jämt när man ska hitta någonting snabbt. Där. Och då vill jag nog ha de där som matchar. Så. Och en taklampa såklart. Tar vi den här lilla. Ta en annan färg kanske så. Det vart ljust och fint. Och så kanske en... Nu vet jag. Nu kommer jag på det. Jag ska ha en... En sån här bänk här. Och där ska det vara en barstol. Som ser ut så här. Undrar om jag ska ta den eller den här. Tror vi kör med den här. Så, och där ska det vara en dator nämligen, tänkte jag. Så. Och kanske en liten lampa bredvid där då. En sån här. Ja, men så där. Nu skulle ju den här kunna vara lite närmare där i och för sig så. Ja, men så där då. Åh, hur mycket har jag kvar? Nej, jag har inte hunnit med toaletten än. Hjälp, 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 hjälp. Badrummet. En toalett där. Oj. Och dusch. Och handfat. Oj, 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 in i väggen. Och en vägg. Och så måste det ju vara dörr. Jag måste ju ha en dörr här. Men jäklar vad fort tiden går. Så. Och jag har inget golv där heller. Vänta. Ah, jag sätter trägolv där inne också. Ja, men nu så. Mer hinner inte jag. Jag måste få ett träd ute här. Tar vi den. Och en... ja, en grill kan vi ta där. Men jag tänkte på en... sån här. Så pink. Och en brevlåda. Som är grå.
Och en lampa i guld. Och här på taket förstås. Jag måste bara ha en skorsten. Och en liten grej som jag tycker ska... Åh! Hjälp, jag hann inte. Jag sätter dit den där. Nu är det stopp. Exakt 10 minuter. Vad sägs om det, va? Var det inte rätt så bra? Vi kikar här inne igen. Där har vi badrummet. Ingen spegel. Säng, nattduksbord, men ingen lampa där heller. Ja, och kök, fullt kök. Och matbord. Och soffa. Ja, men det får man väl vara nöjd med då. Tack så jättemycket för att ni tittade. Och nu ska jag göra klart det här huset. Då får vi se hur det blir sen. Ha det bra, hej då!